För dagen utan panel, men med massor av partiledningar och två vassa och oerhört oberoende opponenter. Med oss ikväll är icke dock statsminister Carl Bildt, inte heller oppositionsledaren Ingvar Carlsson. De har valt att lämna landet istället för att komma hit och diskutera hur man bekämpar krisen med oss i speciellt. Alf Svensson, han hade faktiskt hunnit hem från utlandet men har drabbats av magsjuka. Om dessa tres frånvaro kommer att vara en fördel eller en nackdel för detta program, det får vi så småningom se. De har i alla fall tre alldeles mycket värdiga efterträdare här. Vi har alltså bjudit på en lång tv-dag om den svenska krisen och nu har turen kommit till den politiska eliten att berätta för oss vad de tänker göra för att ingjuta lite framtidstro och lite hopp efter de nattsvarta visionerna vi har fått utifrån Älvsjömässan. Då är det så att som en röd tråd genom hela den här dagen har det faktiskt gått kraven och vädjandena om politiskt samarbete. Politiskt samarbete är det enda som kan rädda oss ur detta som vi befinner oss i. Och då skulle jag vilja fråga Mona Sahlin. Är det så att landet måste stå inför ett militärt hot från främmande makt för att en samlingsregering med både socialdemokrater och moderater i ska kunna bildas? De här sista dagarna så har det varit väldigt mycket tal också idag, i den här för övrigt mycket utmärkta dagen måste jag säga. Tal om att vi politiker, som nu är liksom en klump, en flock, ett stim, att vi bara tjafsar. Jag tycker vi kan stanna upp ett ögonblick ändå vid att mycket av det som nu kallas tjafs faktiskt ju handlar om det som också den här dagen har visat. Det finns ganska många olika vägar att gå. Det är också fråga om i så fall vad vi ska samarbeta om. Om det handlar om det här ropet som jag känner idag både som socialdemokrat, som politiker och som mamma. Om att hitta gemensamma lösningar. Att hitta lösningar som inte de rika och starka för anledning att dra sig undan ifrån de gemensamma uppgifterna. Då har jag oerhört svårt att samarbeta med Moderaterna. Inte för att jag vill tjafsa, utan för att vi faktiskt vill väldigt olika samhällen. Det betyder alltså för dig så är frågan, är svaret då... Ja, vad är det? Nej, ingen samlingsregering förrän vi har främmande trupp på jorden. Jag ser inte förutsättningen idag ett samarbete med Moderaterna, det gör jag inte. Ser Gunnar Hökmark någon punkt som så att säga, skulle kunna jämställas med ett militärt hot? Ett annat hot, ett ekonomiskt hot eller något liknande där ni kan kliva över gränsen och mötas? Ja, det tycker jag därför att den situation som vi lever i idag kräver att vi samlar oss kring en politik med ett innehåll som för oss ut ur krisen. Men där är det ju så att den här dagen har ju visat dels på det långsiktiga och dels också vad jag tycker egentligen är en väldigt hoppingivande sak. Och det är att om vi har kommit hit där vi är idag på grund av att det förts en felaktig politik, då finns det också en väldig möjlighet för oss att genom en politik med ett uppbrott från den här politiken också bryta upp från den vanmakt och den hopplöshet som finns bland många människor. Men det kräver ett sakligt innehåll i den politiken. Och där finns det inom socialdemokratin olika riktningar idag. Så ni vill men socialdemokraterna vill? Nej, så står vi där igen. Jag vill med en riktig politik. Och det är lite grann det som är problemet i Sverige idag, att det blir så lätt snabbt att man bara talar om själva politikens maktspel och taktik. Vad den här dagen har visat är någonting annat. Det är att vi har under många års tid förstört drivkrafterna för att kunna skapa ett samhälle som ger människor trygghet. Vi har förstört de välståndsskapande krafterna. Låt oss då fundera först och främst, hur ska vi återskapa dem? Och sen också se till att det kan föras ett samtal mellan alla medborgare om hur man ska skapa en stark resonans för detta i vårt samhälle. Men du ser idag inga möjligheter till att betrakta krisen som vi har som en anledning till att säga nu sätter vi oss ner, vi tycker olika, men vi måste komma överens. Vi måste ta oss ur det här läget tillsammans med huvudfienden. Jo, det tycker jag. Jag tycker att alla i Sverige borde sätta sig ner och resonera om detta. Inte bara politiker utan alla medborgare. Jo, men vi måste bestämma oss för om vi tror att vi kan fortsätta med den politik som leder oss in i krisen. Eller om vi måste ha ett uppbrott från den politiken. Ja, nu har vi en borgerlig regering. Ja, precis. Och min bestämda uppfattning är att vi måste samla oss kring politik som sätter skapandet i centrum. Och där tror jag att
Socialdemokratin, Nydemokraterna kan spela en aktiv roll i det politiska arbetet, i resonemanget. De har inte riktigt visat det ännu, men jag tror mer gott om Mona Sahlin än hon tror om sina medmänniskor. Jag skulle fråga Birger Schlaug som just nu står lite utanför, åtminstone utanför riksdagen. Mm. När du tittar på politiken från din utkikspunkt, tycker du att läget är så allvarligt så att man borde skaffa sig en regering där bägge de största partierna är med? Ja, det är lite märkligt eftersom det i själva verket är väldigt lite som skiljer dem åt. Jag menar, man har samma historia i industrisamhället och alltihopa där. Och det är faktiskt väldigt mycket i sak som förenar Socialdemokraterna idag och Moderaterna. Låter ju inte så på dem nu. Nej, men det är nog mer den här historiska, prestigemässiga argumentationen, att man har varit fiender. Men det som jag tycker är väldigt dystert både med Socialdemokraterna och med Moderaterna, det är det att man inte ser lösningarna. Det är ju faktiskt så att Sverige har otroliga möjligheter idag. Fantastiska möjligheter, kanske större än de flesta andra folk. För det första har vi levt i fred länge. För det andra har vi en handelsbalans som faktiskt är positiv. För det tredje så har vi mer jord och skog per capita. För det fjärde har vi faktiskt bara från vattenkraften mer el per person än varje tysk har. Vi har ju grundförutsättningar som är helt enorma. Och faktum är ju att nycklarna ligger. Nycklarna finns. Det gäller bara att ta upp de här nycklarna. Vilka möjligheter vi har idag till exempel att faktiskt sänka arbetstiden. Det är ingen naturlag som säger att normalarbetstiden ska vara 40 timmar. Det är inte heller någon naturlag att man måste beskatta arbete och arbetstid så oerhört hårt som idag. Man kan lika gärna beskatta energi och råvaror. Det finns massor med nycklar som sätter fart på samhället igen. Vi ska se om vi kan få dem att börja diskutera det. Vi ska vända oss till våra opponenter här. Då börjar vi med Olof Pettersson, docent i statskunskap. Ser du någon statsvetenskaplig punkt där landets starkaste politiska krafter uppmanas att samarbeta? Jag menar, utan att det då är militär som står och riktar vapen åt oss utifrån. En sak som jag tror man ska börja med och som har ju slagit under den här dagen, det är en paradox att under de här 7 timmarna så var ju politikerna portförbjudna. Att det var olika delar av samhället som kom samman och sa så här ser problemen ut, så här är lite scenarier och här är visioner. Men det är på något sätt att stafettpinnen, den elektroniska, lämnas över, så nu är vi här. Och då är frågan, hur många av de här problemen är politiska överhuvudtaget? Det är ju så att vi står inför en enorm omställningsperiod i det svenska samhället. Och det mesta kanske görs på andra delar av samhället. Inom företag, inom universitet, inom massmedia, institutioner och vad det nu är. Men så är det då några bekymmer som är de så att säga, gemensamma för alla de här delarna i samhället. Och det är ju lätt att inse vad det är. Det är budgetkrisen, det är arbetslösheten och finanskrisen. Kanske någonting mer av stora ekologiska problemen. Och då är frågan, finns det så att säga, någon gemensam nämnare? Är vi så pass överens mellan olika politiska riktningar att man kan komma överens om något slags nytt samhällskontrakt eller vad man ska kalla det? Och när vi har satt i Lindbergkommissionen så tyckte vi det är ju det. De flesta är överens om vissa sådana här gemensamma saker. Och då, men jag tror inte man behöver ha en regeringssamarbete. Det viktiga är ju att man har en stor överenskommelse över blockgränserna, därför att man behöver ta beslut som gäller mer än en valperiod. Det är den. Det finns ju ingen statsvetenskaplig lösning på det här, men det var den synpunkt som vi la fram. Och jag tycker det är inte så konstigt att man kan hitta då gemensamma nämnare. Men när de stora politiska krafterna, om vi nu talar med dem, menar då Socialdemokratiska partiet och Moderata samlingspartiet, säger att bara i ett krigstillstånd kan man samarbeta. Alltså formellt regeringssamarbete, okej, om de nu har bestämt sig för det, att reservera samlingsregering för ett extremt krigsläge. Men det är väl en sak, för det finns ju stora nackdelar med samlingsregering också, att om alla stora partier blir indragna i regeringssamarbete, då blir ju ingen kvar som opponerar, det blir en tystnad över Sverige om alla ska sitta i regeringen. Men skulle det i så fall vara en tillfällig historia? Eller? Jo, men jag tror inte det är det viktiga om man har en bred överenskommelse eller om man har regeringssamverkan. Huvudsaken är ju att man får, om det nu är så att det finns den här gemensamma nämnaren, man kommer överens om det. Men det är ju de här låsningarna, historiska motsättningar mellan socialdemokratin och Moderaterna. Och som det nu är så finns det ju inte förutsättningar att de kommer överens. För det krävs ju två saker. Dels att den sociala arbetarrörelsen inser att
välfärdsstaten behöver genomgå vissa grundläggande förändringar utan man behöver göra avkall på grundprinciperna. Men det är hos arbetarrörelsen problemet ligger? Nej, jag tror inte det. Därför att, och sen finns det hos Moderaterna en stämning nu att sen man har tagit makten att man ska så att säga, för en gång för alla krossa fackföreningsrörelserna. Och om de här önskemålen finns kvar att behålla ett välfärdsstat oförändrad i dess alla detaljer och för en politik där man förstör fackföreningsrörelsen. Och då finns det ju inga förutsättningar att komma överens. Men om man så att säga närmar sig och kommer överens om att vi behöver åtgärder på lång sikt för att klara budgetunderskottet och på kort sikt för att lösa arbetslöshetskrisen. Då finns ju nyckeln till en uppgörelse. Men det krävs att de här låsta positionerna luckras upp. Vad säger Anders Färm som är chefredaktör för Oberoende socialdemokratiska arbetet? Är det där problemen ligger? Att Moderaterna vill krossa fackföreningsrörelsen och arbetarrörelsen har sina låsningar? Eller ser du några andra problem som förklarar den låsning som vi alla ser? Ja, jag tror att det finns, jag vet inte om det är förklaringen eller hela förklaringen, men jag tror att det finns en oerhörd misstro och misstänksamhet hos på båda sidor om det på mittlinjen i svensk politik. Jag tror att Moderaterna och Folkpartiet också har uppfattningar om socialdemokratin. De sitter hemma hos sig själva liksom och säger så här är socialdemokraterna. Jag tror socialdemokraterna sitter hemma hos sig själva också och säger att så här ser socialdemokraterna ut. De behövde göra ungefär som under det kalla kriget. Då hade man sådana här förtroendeskapande åtgärder. Man skickade observatörer till varandra. Och jag undrar om inte Moderaterna borde skicka en observatör ibland till fackföreningsrörelsen och socialdemokratiska möten. Så får de se att det där är människor som de är inte gröna och ser läskiga, utan det är normalt. Och likadant socialdemokrater borde skicka en observatör till Moderaterna. För jag tror att alltså, det ser dystert ut, tycker jag. Alltså, man lyckades enas i höstas då ett sådant här nationellt handslag om över blockgränsen. Men det var ju en fel grej. Det var ju att försvara en övervärderad krona. Fullkomligt hopplöst alltså. Som bara skulle köra ut landet till ännu större arbetslöshet och ännu högre ränta. Men nu, och vad jag undrar är, man ska nog börja väldigt smått. Va? Finns det två saker som de politiska partierna kan enas om? Hitta den va? Och sen bestämmer sig för att vi samarbetar om det. Men du tycker att skillnaderna i sak är inte tillräckligt stora för att det ska vara omöjligt i alla fall? Nej, skillnaderna i sak är inte. Jag måste ju uppriktigt säga att de här förhandlingarna om arbetslöshetsersättningen, jag begrep inte riktigt det. Vad det egentligen var som skilde på sig? Var det 1 miljard eller 2 miljarder? Var det värt det? Var det tillräckligt mycket för att man skulle liksom kasta ut landet i den här situationen som vi nu har? Ett annat program, Pia. Mm. Jag frågar Bengt Westerberg. Delar du den här åsikten om att det är egentligen mycket lite som skiljer i sak? Om man tittar på blocken lite stort och då de största. Ja, Sverige står inför, tycker jag, tre jättestora problem de närmaste åren. Dels är Europaintegrationen, det är att klara ekonomin och det är att klara välfärden. Och visst finns det ideologiska skillnader mellan moderater och socialdemokrater också, mellan andra partier som deltar i den här panelen. Men jag skulle vilja hävda att lösningarna på de här problemen, de är ungefär de samma. Alltså om en moderat och en socialdemokrat sätter sig och funderar på hur ska vi kunna klara Sveriges ekonomiska problem under de kommande åren, så skulle jag gissa att 80% av deras lösningar är sammanfallande. Och då är min uppfattning att då bör vi åtminstone satsa på att gemensamt genomföra de 80%. Sen får det vara 20% som man fortsätter att slåss om. Du tycker alltså till skillnad mot Anders Färm som tycker man kan börja med åtminstone med 20 eller sådär va? Så. Han tycker säkert som jag på denna punkt. Frågan är ju hur mycket man är överens om. Men han kan bara hitta 20 och du kan hitta 80. Ja, alltså detta är ju, man kan väl säga vilket procenttal man vill. Men jag tror att det är ganska mycket man kan bli överens om. Vi såg i höstas när vi satt i krisförhandlingarna, man kan naturligtvis diskutera om det var ett riktigt ändamål eller inte. Men vi såg under de krisförhandlingarna väldigt tydligt att när man satte sig och var inställd på att nu ska vi förstärka budgeten. Så var det klart att moderater hatade skattehöjningar men insåg att det krävs en del skattehöjningar också om vi ska klara budgeten. Och socialdemokrater, de ogillar ingrepp i välfärdspolitiken men insåg att sådana krävs också. Och vi är precis samma situation idag. Men kan man då inte säga att det faktiskt i den här situationen är politiskt oförsvarligt att inte göra upp? Jo, jag tycker det. Jag tycker att det är politiskt oförsvarligt. Men alldeles uppenbart var att under den här gångna veckan så
fanns inte den viljan tillräckligt stark, framförallt hos Socialdemokraterna. Vi var ju beredda att gå mycket, mycket långt ifrån regeringssidan, längre än vad en del i regeringen egentligen tyckte var rimligt. Men Socialdemokraterna ville inte vara med till slut. Och jag tror det beror på att de har en intern process, de har starka interna motsättningar där, om man tittar på tidningssidan, Anders Färm företräder den ena extremen och Peter Svedermark i Länstidningen Östersund den andra extremen. Samma spänningar och motsättningar finns i den socialdemokratiska riksdagsgruppen, och de måste göra upp internt innan de är förmögna att gå in i ett samarbete om de här viktiga frågorna med regeringen. Och jag hoppas det går fort. Och till dess så rullar krisen på? Tills dess får vi i alla fall leva med en betydande parlamentarisk osäkerhet. Jag tror att regeringen kan få igenom ganska mycket. Vi kan få igenom en del ensamma, vi kanske kan få igenom en del med Ny demokrati. Men osäkerheten ute hos alla andra aktörer i samhället, ute i företag, ute i banker och överallt, den kommer att bestå så länge vi inte når en bred uppgörelse om de här långsiktiga, viktiga frågorna. Måste vi låta Mona Sahlin på berätta om hur det står till i den inre processen hos socialdemokratin? För det första är det ju lite... Jag ska bara säga en kommentar till det Bengt Westerberg sa nu. Och det är lite märkligt tycker jag att i ett läge när vi har den bredaste borgerliga majoritet som finns eller har funnits i det här landet i riksdagen, så är det socialdemokratin som är det stora problemet. Det är våra interna problem, inte att vi faktiskt har en regering. Och då vill jag ändå säga, för att försöka lyfta mig i håret, jag har lite hår i alla fall, om det här ordet som Olof Pettersson uttryckte, samhällskontraktet. Vad Sverige behöver nu, det är det många har varit inne på. Lösningar som håller för många, många år framåt. Lösningar på system som kräver långsiktighet för att vi som medborgare ska veta vad vi kan lita på. Det gäller pensionssystemen, bostadssubventionerna, välfärdssamhället. Hur ska man uppnå det? Ja, då måste vi börja med i grunden att veta vad är det politiken är det som ska vara med och lösa. För att vi som medborgare ska kunna se vad vi kan föra till för att bygga ut och göra systemen ännu bättre. Jag som förälder, om jag vet vad samhället kan ställa upp med när det gäller kvaliteten i skolan, lärarnas utbildning, då måste jag som förälder ta ett ännu större ansvar för att fylla på detta system. Kanske själv bygga om skolgården om den är trist och min sjuåring bara kan springa på asfalt. Medborgarskapet. Men för Mona mig, Sahlin, en mening bara, sen ska jag vara tyst. För mig förutsätter detta att ett generellt system som inte bygger på någon mysk och grundtrygghet där vi rika och starka ska bygga på för vår egen del. Alltså det som tre av partierna i regeringen tycker men ett av partierna inte tycker. Det här är sånt som kan man lösa det och bli överens. Då kan man hitta formerna för den här samhällsandan nu. För att alla måste ställa upp. De här förhandlingarna sprack ju inte bara för att vi tjafsade. För mig handlade det om, skulle de arbetslösa stå för drygt 1000 spänn i månaden? Eller skulle vi alla stå för 50 kronor? Får jag bara ställa en fråga, Mona Sahlin? Är det så att det ligger någonting i detta som Bengt Westerberg talar om, att ni är inne i en process, att ni inte har tagit ut kompassriktningen internt i partiet? Eller är ni fullständigt överens och det finns inga som helst problem om vilket håll ni ska gå? Får jag fråga, är det någon idag efter denna dag som kan säga att de har exakt kompassen för hur man ska lösa problemen? Är det något av de här partierna som kan säga vi är totalt eniga och vet exakt vad vi ska? Nej, men nu frågar jag om socialdemokratin. Så inte heller vi. Nej. Vi söker också lösningarna på hur man kan förändra i välfärdssystemen, hur man kan bygga upp ett nytt medborgarskap, hur man ska lösa integrationen i Europa. Och vi söker och letar och för den debatten, precis som jag tror alla medborgare gör. Då ska vi fråga Gudrun Schyman. Du står också, och i viss mån i alla fall, och betraktar spelet mellan de stora elefanterna. Vad ser du skillnaden? Hur tycker du skillnaden ser ut mellan de här parterna som har så svårt att komma överens? Ja, i sak vet jag ju inte vad det var som gjorde att förhandlingarna... Nej, jag tänkte inte på den här arbetslöshetsersättningen utan... Mm. Nej, men jag ser en väldig fara i den utveckling vi har nu med den demokratiska kris som faktiskt är. Jag är övertygad om att väldigt många människor i Sverige idag faktiskt tycker att det är ett väldigt tjafs
i den svenska riksdagen. Och jag måste säga att jag håller med om det. Och jag är också väldigt oroad över den här utvecklingen att man för så många frågor bort ifrån riksdagen till enskilda överläggningar, till nattmanglingar, gör särskilda paket som ingen just vet vad som är inuti dem, och man tvistar dessutom om vad det är. Men man för bort den diskussion som ska finnas i riksdagen, i riksdagens utskott, som gör möjligt till insyn och kontroll och att andra människor blir delaktiga. Och jag tycker att en av de viktigaste frågorna kanske som kom fram under dagen idag i Älvsjö var just den här frågan om delaktighet och frågan om demokratin. Och jag ser idag att vi har en utveckling där det blir en klyfta som ökar mellan folk och folkvalda. Och det är en väldigt farlig utveckling, tror jag. Det parti som jag tillhör, vi sitter ju i riksdagen, men vi är ju utestängda ifrån mycket av de här diskussionerna för att de inte längre förs i de utskott där ju faktiskt alla partier som sitter i riksdagen ska delta. Vi har haft massa med såna här mycket konkreta, väl avgränsade förslag på hur man ska komma till rätta med arbetslösheten. Ungefär så som Anders Färm pratade om. Små, enkla, konkreta förslag som vi har lagt fram i de utskott som det gäller, i finansutskottet, i arbetsmarknadsutskottet, i utbildningsutskottet under hösten. Och sagt att det här har ni ett underrecept där som skulle i ett slag lösa arbetslösheten utan att det kostar något? Nej, det har vi inte. Men vi har en hel del med bra konkreta förslag i sakfrågor som skulle göra att om man fattade beslut om det här så skulle det bli en positiv effekt på arbetslösheten. Och det här är förslag som egentligen inte jag tror några partier säger nej till om de bara tittar på den frågan. Men det krockar då med krispaket 1 eller krispaket 2, eller så har Ian Wachtmeister inte fått vara med tillräckligt mycket, så att man är sur av olika skäl. Och då är ju den här demokratiska processen. Nej, men då är ju den här demokratiska processen satt ur spel. Men Ian Wachtmeister, det här lite grann av det som Gudrun Schyman säger nu, det är ju så du brukar låta. Sitter där och ger våra väldigt bra förslag i utskottet. Men nu har ni ju kommit till, så att säga. Och då är frågan, betyder det att regeringspolitiken kommer att gå igenom nu den här resten av mandatperioden? Jag tror det finns utsikter till allt möjligt av det enkla skälet att den kultur jag kommer ifrån, vilket inte är den politiska utan i företag, där om man har problem så enas alla omkring att lösa de problemen. Alltså man går inte och börjar diskussioner och med låsta positioner, utan man samarbetar, man försöker verkligen åstadkomma något. Det förstår jag att det kan man inte göra i den demokratiska processen jämt eller den politiska. Men man kan absolut göra det när det är kris. Som alla, jag tror till exempel, Anders Färm nämnde någonting, att någonting kunde komma ut. Jag är övertygad om att om alla partiledare träffas, alla som sitter i riksdagen till exempel, så skulle man kanske kunna komma överens om 3-4 saker och gå ut med det och säga till folk, titta här, vi kom faktiskt överens om någonting och så går vi vidare. Alltså jag tror att det går att lösa problem. Industrin, det är det man gör hela tiden. Jag är förvånad över stelbentheten inom politiken faktiskt. Och det spel som måste föregå för att man ska komma igång med någonting. Kan du berätta någonting om de här överläggningarna som ni hade igår? Nej, jag kan inte berätta särskilt mycket. Regeringen sitter lika löst? Eller som nej, regeringen sitter, jag menar, vi ställer upp i en mycket konstruktiv fas. Jag tar den risken, säger det. Nu försöker vi i en månads tid eller vad det tar att jobba fram en bra politik, vara med på det. Sen får vi se vart det leder, om våra åsikter tränger igenom eller om man inte bryr sig om det. Men jag menar, i ett sånt här läge så kan inte politikerna backa från sitt ansvar. Det går att komma överens. Och jag tycker alla skulle glömma sina ideologier på ett sätt. När det är krisen. Krisen är så enorm, alltså, så jag förstår inte varför Mona Sahlin säger att det är inte krigsläge, men det här är nästan värre. Det är ju värre än under andra världskriget i alla fall, det vi har nu. Så tycker jag man ska släppa allting och sen kör man krispolitik och ingenting annat. Och då kan man möjligen säga, då släpper vi taget om alla våra möjliga infallsvinklar och bara säger, nu ska vi fixa det här. Du tycker alltså att det är dags för samlingsregering? Ja, jag tycker det är dags för samling i alla fall. Jag tror att det är apparaterna som kör emot. Vi har ingen sån organisation. Så vi är mycket lättare och flexiblare. Men jag tror att Moderaternas apparater och Socialdemokraternas enorma apparat så här. Jag tror att det är det som bromsar alltihop. Det sa de idag. Upplös alltihop. Ditt parti är fullständigt tandlöst, sannolikt. För du skulle förmodligen inte få vara med. Eller vad säger Olof Johansson? Nej, de vill inte vara med oss någonstans. Vi klarar oss i alla fall.
Nej, det är väl så att det krävs ett hot som är närliggande för att det ska bli den press som krävs för samling. Det vill säga, man måste ha pistolen mot huvudet i stort sett. Det var det som hände när vi försvarade den fasta växelkursen. Det kan ha varit fel syfte, men det var precis det som hände. Och det har man någonting att lära av. Att det var det som krävdes för att partier med olika utgångspunkt skulle finna varandra, därför att man hade natten på sig och skulle vara klar klockan 08.30 för pressmeddelandet skulle nå marknaden. Detta är en lärdom. Och jag är lite förvånad över att det är så få som har förstått att egentligen finns det här hotet på samma sätt idag. Men det finns inget klockslag? Nej, precis. Det finns inte ingen dagtid. Men vi kommer ju aldrig få något klockslag på krisen. Nej, och därför så krävs det alltså att man är beredd att vara öppen, okonventionell i sådana här lägen. Men krävs det inte en större planmässighet när det gäller de parlamentariska majoriteterna? Men nu har ju Ian Wachtmeister här börjat diskutera med Finansdepartementet. Är det början till en lösning av problemen, tror du? Det är ju så här att svenska folket har valt ett antal partier till riksdagen. Jag tycker inte att något parti ska vara diskriminerat i sånt här läge. Det är ju självklart. Man måste lyssna på alla. Men det är klart att en minoritetsregering ska inte göra sig ensidigt beroende av någon. Om någon får för sig, till exempel Ny Demokrati eller Socialdemokraterna, att ställa, så vill säga, utnyttja sin vetorätt på något sätt. Det vill säga ändra votum så de kan gå emot regeringen. För det förutsätter att båda är överens om det. Det är klart att man inte vill sätta sig i den situationen. Men i övrigt finns det ju inga restriktioner. Regeringen är ju öppen för att diskutera gemensamma lösningar. Ett långsiktigt samhällskontrakt. Och där är det viktigt att konstatera att där spelar socialdemokratin en unik roll. Frågan är om de har insett den. Jag tyckte att Mona Sahlin började i den änden lite grann. Det vill säga, vill man ha en långsiktig förändring, en långsiktig lösning över valperioderna. Klart att man vill ha breda parlamentariska majoriteter som fungerar över valperioderna med varje sannolikt valresultat. Det är det som är poängen. Och det är det som skapar friheten i nutid för att kunna göra de saker som vi anser nödvändiga just nu i vår. Det är det som är frågan nu under den närmaste månaden. Har det parlamentariska systemet i Sverige tillräcklig mogenhet för att klara detta? Jag hoppas att det är så. Vi är beredda att medverka till det. Vi har så att säga bevisat under oppositionsperioden att vi har varit beredda till det. Genom att till och med tänka oss samlingsregering när det var regeringskris 1990 på våren, det är samband med stopppaketet, så föreslog jag det tillfälligt under en begränsad tidsperiod. För det andra, när både Folkpartiet och Centern samarbetade med Socialdemokraterna om obehagligheter som vi definitivt inte vann någonting på i opinionen. Vi förlorade på det. Vi gjorde det ändå därför att vi tog samhällsansvar. Och jag förutsätter faktiskt att partierna gör samma sak idag, oavsett vilken sida de gärskom de befinner sig. Vi får se hur det går. Inger Davidsson, inhoppare idag för Alf Svensson. Ja. Jag tror att det är dags för lite ödmjukhet från många i det här samhället. Inte bara politiker utan också ekonomer och många andra som har deltagit i debatten. När man nu kan läsa hur facit ser ut. Och jag tror självklart att vi behöver större samarbete inom politiken. Tänk om vi hade kunnat resonera politiker emellan som man har gjort under den här dagen. Där olika människor har stått utan inriktning på konfrontation. Jag tror nämligen att om vi ska kunna samarbeta, då måste samhällsklimatet vara ett annat. Det ska inte präglas av konfrontation. Och för att nå dit så måste vi ha ett ledarskap som vågar ta ansvar för att man samarbetar. Och som talar om varför åtgärder vidtas, vad de kommer att leda till och som också kan ge visioner för framtiden. För då har man en möjlighet också att få med sig medborgarna och få dem delaktiga i det här samtalet som är så viktigt. Är du inte nöjd med de ledare som finns idag? Jag tror att det räcker inte att man på den ena sidan, alla måste samtidigt bestämma sig för det här att nu ska vi tillsammans leda det här landet ur krisen. Tror du att det krävs ett nyval för att på något vis ge politikerna råg i ryggen och våga utöva det här ledarskapet som du efterlyser? Nej, inte självklart. Jag tror att när man inser vidden och djupet av den här krisen som vi nu har börjat göra och när man då också kan hoppas på att man kan få förståelse bland medborgarna, då blir det också lättare för de politiska ledarna att våga sig på det här ansvaret. Men jag tror att det är det som krävs. De måste våga gå före. Inte springa ifrån, men gå före. Nu viftar småpartierna
Ska vi ta Gudrun Schyman först? Ja, jag tror också att det behövs ett nytt ledarskap. Jag tror att det behövs nya politiker. Jag tyckte en av de negativa sidorna med den här dagen idag, det var att jag tror att det fanns en person under 35 år där ute. Och då ska vi tala om Sveriges framtid. Och det är ju sorgligt alltså. Alltså jag vet inte vem som har gjort urvalet, men det här innebär ju att de nya idéer som faktiskt behövs och som kan inspirera till nya alternativa lösningar och förhållningssätt, de står ju inte den här etablerade massan av människor som var på Älvsjömässan idag. De står inte heller partierna för, och de gamla partiledarna, ursäkta mig, det är inget personligt, men det är ju så att det är många som har hållit på länge inom politiken och som bara har ägnat sig åt politiken alldeles för länge. Och jag tror att det krävs att vi vidgar diskussionen. Vi måste ta in andra människor, nya människor med nya erfarenheter, människor som lever i vår tid och som ser vår tids problem, som inte är fastlåsta i det här traditionella tillväxttänkandet som var bra på 30- och 40-talet när det betydde ökad välfärd, det vill säga höjd livskvalitet. Det betyder inte idag, va? Idag behöver vi en annan diskussion om livskvalitet, vad som är välfärd, vad som är människors grundläggande behov i livet. Det är ju den frågan som är den stora politiska frågan idag. Birger Schlaug. Ja, jag tror att det under 2000-talets början måste växa fram många nya partier. Jag tror att dagens gamla partier är mer ett problem än lösningar. Här sitter nu 600 000 människor i Sverige som är arbetslösa. Och de har hört det här resonemanget i vecka efter vecka efter vecka efter vecka. Vore det inte bättre att vi tittar på vilken bas har Sverige för att göra någonting? Vilka förutsättningar har vi? Ja, vi har mängder med förutsättningar som industrialismens partier spelar bort idag. Man spelar bort den ena förutsättningen och möjligheten efter den andra genom att vara låsta i positioner och ha en mycket märklig syn på människor, att vi är någon sorts ekonomiska varelser. Vi är faktiskt sociala och biologiska varelser. Och vi måste ta upp de här nycklarna som ligger. Och jag återkommer till, det är ingen naturlag att vi ska ha 40 timmars arbetsvecka. Nu är det dags att sänka den. Istället för att ha löneökning kanske vi ska sänka till låt oss säga 38 timmar från 1 november. Vi ska låta ett nytt parti komma in. Ny demokrati, Ian Wachtmeister. Ja, en ny partiledare också. Eller ganska ung som partiledare. Men jag tycker man ska arbeta sig ur krisen, inte ta ledigt ifrån den. Sen vill jag säga det här om nyval. Det tror jag inte ett dugg på, därför att det skulle bara bli ungefär som förut, så att bollen kommer tillbaks till oss i alla fall. Men däremot håller jag med Birger Schlaug om att jag tror att faktiskt det behövs nya partier. Och då behövs det lite mera spänst och mottaglighet ifrån de etablerade kolosserna som har funnits i 100 år eller vad det nu kan vara. När vi dök upp till exempel, och jag har material så jag kan läsa igen, det är helt otroligt. Reaktionen över att människor kunde vara så oförskämda så de röstade på en galen greve och en tokig betjänt och allt vad det var för någonting. 368 000 människor gjorde det i alla fall. Men etablissemang så bara usch på er, sa man. Skrev stora ledare och sa rösta inte på dem. Det tror jag kommer att straffa sig för de etablerade partierna. Jag tror också att det kommer fler nya partier. Jag tror det är bra. Och jag tror att vi ska välja partier. Vi ska inte ha såna här stora mygelhögar alltså, där man intrigerar sig upp så att man så småningom kommer in i riksdagen. Utan det ska vara lätta, tunna partier där det kan komma in folk utifrån verkligheten rakt in. Jag tror att det här håller på att ändras i hela systemet. Och det kanske inte alls är vi kanske försvinner snabbt. Det gör ingenting. Jag blir på något sätt... Hökmark. Hög, förlåt. Tack. Jag blir på något sätt bedrövad över hur diskussionen tar form direkt. Därför att det här inte tar en minut här efter en dag då vi diskuterat Sveriges faktiska problem. Vi använder mer välfärd än vad vi själva har. Likväl så direkt ska diskussionen handla om maktspel och det slags taktik som finns. Vi har lite grann berört utgifterna, hur vi ska använda välfärden här. Och någon har föreslagit att vi ska arbeta ännu mindre. Vi ska dela. Men det avgörande, hur vi ska skapa mer välstånd, hur vi ska se till att Sverige blir ett välståndsskapande samhälle, det låter inte den mediala diskussionen oss föra. Den har förts ute på Älvsjömässan. Vi måste bestämma oss för
Hur ska vi se till att människor kan få arbete och trygghet i det svenska samhället? Vi måste diskutera hur ska vi stimulera arbete, företagande och sparande. Ja, men det är det, vi vill att ni ska svara på hur ni ska diskutera det er emellan eftersom det är ni som har makten. Men Pia, det är inte bara då en fråga om vilka konstellationer man ska ha, utan man måste först bestämma sig om vad man ska samarbeta om. Därför att om vi skulle tänka oss att vi valde att samarbeta om den politik som fördes i Sverige under 80-talet, då skulle det möjligtvis bli en oerhört stark regering, men det skulle bli en väldigt svag ekonomi och svag välfärd. Vi måste ha kraft att samla människor i Sverige kring en ny politik. Vi försöker göra det. Vi har olika partier som har olika utgångspunkter, men vi försöker samlas kring detta. Och jag tycker att det här försöken att ständigt demonisera motståndaren, det förstör möjligheten att tala om hur stärker vi förutsättningarna för arbete, sparande, företagande, skapande. För det är kärnfrågan. Och kan vi diskutera det och bestämma det, då kan vi också samla oss kring det. För då kommer det finnas ett tryck underifrån den svenska folket att det är den vägen man ska ta. Men om det är så som Bengt Westerberg säger att ni är överens till 80%, så är det väl ändå formerna för samarbetet som kan vara intressanta att diskutera. Om ni i sak är överens om 80%, så är det väl... Ja, i grunden, jag tror Bengt Westerberg har helt rätt. Därför att det finns så många inom socialdemokratin som vet att man egentligen borde vara överens om vissa besparingar. Men det finns många hinder. Och då vill jag inte bråka eller demonisera med socialdemokraterna. Utan du säger att då måste vi ha en samhällsdebatt som skapar en press och identifiera. Om vi ska ta ett konkret exempel. Är det bra att förändra skattesituationen för företag så det blir lättare för nya företag att växa fram? Är det bra att i en tid av arbetslöshet höja arbetsgivaravgifterna? Jag tror det här är två mycket konkreta frågor där de flesta vet vad vi står för och där jag har en rätt klar lösning. Det är ingen självklarhet i vad som kommer ut av detta. Men syvende och sist, det är välståndsskapande vi måste ta fasta på, och då måste vi skapa förutsättningar för att människor kan utföra alla de jobb som behöver utföras i det svenska samhället. Ska vi fråga Mona Sahlin? Allan Larsson har sagt ungefär att det viktigaste för samarbete eller förutsättning för samarbete är att man tror på åtgärderna och att man litar på varandra. Är det så att du inte litar på Gunnar Hökmark och hans kamrater, eller vad är det som fattas? Men det har inte bara att göra med att lita på. Nej, utan, jag sa just det. Det var två saker. Ja, man ska vara överens om åtgärderna och lita på. Man ska tro på åtgärderna. Om jag ska formulera en enda fråga, det intryck jag hade av dagen i Älvsjö och också det problem som inte bara Sverige utan faktiskt hela Europa står inför. I Sverige har vi snart 1 miljon människor som inte har jobb. Snart 1 miljon människor som är en outnyttjad resurs. Bredvid kan vi ställa upp en mängd ouppfyllda behov i vårt land. Ensamma människor, brister inom omsorgen, behov på miljöområdet. Det vi borde prata om här, och det är egentligen svaret på hur krisen kan lösas, det är hur får man ihop de här två sakerna. Vi har ju nämligen resurser för att de här arbetslösa inte ska duka under ekonomiskt. Och vi har behov som det här samhället kommer behöva under många år framåt. Och det jag saknat här är dessutom en mening som jag då säger själv, för att jag själv vill få fram det. Det som är det ekonomiskt nödvändiga, det är det lättast att bli överens om. Men hur det ekonomiskt nödvändiga också blir det politiskt möjliga förutsätter ju att allt det svåra som nu måste ske inom välfärdsområdet, ute i samhället, att människor känner att alla är med, att alla är med och bidrar, att vi som är starka och kan bidra mer också gör det. Då får du upp den här samhällsandan, medborgarkänslan, som jag tror är en av svaren på dagens frågor. Ska fråga Olof Pettersson, som är så kolossalt oberoende statsvetare, om den här tilliten som vi då tycker att vi faktiskt saknar mellan de två stora aktörerna här, om den saknas, saknas då också inte också förutsättningarna, själva grundfundamentet för Lindbeck-kommissionens alla förslag? Då kan man lägga den till handlingarna. Ja visst, det är väl det som håller på att göras. Den är väl redan lagd till handlingarna. Kommer och väl ert arbete är förgäves. Ja, det tror jag. En del förslag kommer väl upp i någon proposition under våren. Mm. Men nej, det tror jag. Jag tror inte att det kommer att genomföras. Nej, jag är nog under de veckor som har gått sedan det lades. Vi trodde att vi skulle, ska säga, det var ju ett inlägg i debatten där vi linjerade upp det som skulle kunna vara grunden för ett sånt här nytt samhällskontrakt. Det som alla inser måste göras. Och sen hur man skulle kunna få ihop det. Men nej, jag tror inte att, att politikerna kommer att genomföra det, jag tror. Eller något liknande, jag tror inte det. Det kommer att gå vidare. Vad säger Anders här? Vad tror du? Tror du Lindbeck-kommissionen kommer att läggas till handlingarna och har det aldrig blivit något politiskt samarbete? Och
allting kommer att harva på, hanka sig fram som de talade om självförmässan. Ja, då ska man komma ihåg att Lindbeck-kommissionen, vad den säger, det är egentligen inte någonting nytt. Va? Nej, men om vi tar alla det de där förslagen har singlat runt i debatten. Mm. Men det är liksom det som är lite grann det trista också, för att det här har tagits upp tidigare. Allting har liksom sagts. Va? Allting har analyserats och det händer ingenting. Och då är det, jag har ju länge trott att, jag är övertygad om det, att splittringen bland de här åtta som står här, bland politikerna, polariseringen, den är större än bland folket. Politikerna försvårar problemen genom sin polarisering. Och vad hänger den där polariseringen ihop med? Ja, Michel Rocard, den franske socialisten, han säger då att vi ska lägga ner partiet. Därför att de här, både höger och vänster, de är partimässigt och så vidare organiserade ut efter en konflikt som fanns för 100 år sedan. Och det är obsolet, det gäller inte. Och det ligger faktiskt en hel del i det. Sen har vi det andra i Sverige, det är vår författning. Här finns alltså 8 partier, allihop sitter i riksdagen, en hoppas komma in och har varit där tidigare. Det är väl ett rimligt mål. Och så pratar vi om hur ska de samarbeta. Men det vi hur många parlament står man och säger så här, vi måste samarbeta. Det normala i en land är ju att man har en regering som har majoritet. Så styr det. Den franska regeringen får en majoritet på 460 mandat av 577. Likadant det brittiska parlamentet, det finns en majoritet som styr. Men i Sverige och i Israel eller något annat, så blir man fullkomligt lamslagen. Därför att man har minoritetsregeringar som inte kan styra. Det är ju därför man står och säger vi måste göra upp dem i blocken. Om vi hade haft en författning som hade givit handlingskraftiga majoriteter åt det ena eller andra, då hade vi aldrig behövt ha den här samarbetsdiskussionen. Och det är ett grundfel med hela vårt politiska system. Jo visst, det är fel. Eller man skulle kunna ändra de politiska institutionerna så att det fungerade bättre. Men man ska väl också komma ihåg att om det nu inte blir någon sån här större överenskommelse, så är det ju också ett val, det är också ett politiskt ställningstagande, så att inte göra någonting. Och då, man ska ju inte jämföra alltså, de här bästa åtgärderna som behövs med någon slags idylligt 60-tal, för något återvändande är ju inte möjligt. Utan vad som kan bekymra är vad händer på några års sikt i det här hanka sig fram-alternativet. Och det är ju det här, vi kan diskutera demokratifrågor och valsystem och sånt där, men det kommer ju vara en andeviskning jämfört med det. Det blir ju helt enkelt så att de utländska låntagarna eller långivarna kommer att ställa krav. Vi kommer att vara i samma situation som England 75 och många latinamerikanska länder som har en jättestor utlandsskuld. Och man lösningarna då blir det inte det, då blir det inte kvartalspolitik eller månadspolitik, det blir en nattpolitik, kvartspolitik. Ja. Visst, och sen medborgarnas förtroende för det politiska systemet är ju redan lite då si och så med, men det kommer ju inte att bli bättre. Så att jag undrar om inte de kommer att längta efter den tid när de hade Ian och Bert och bekymrar sig, för det kommer nog partier som är mycket, alltså som kommer att vara antidemokratiska. Alltså vi ska återkomma till det, okay. Olof Pettersson. Men trots krisen så ska vi bjuda på lite rolig teater. Ja, vi har ju nästan alla partiledarna här ikväll med några få undantag. Carl Bildt är ikväll i Hongkong medan Ingvar Carlsson uppges vara i Köpenhamn. Vi råkar dock veta att det inte är alldeles sant. Låt oss titta efter hur det egentligen förhåller sig. Underbart att sitta här i Hongkong, fjärran från allt politiskt käbbel hemma i Sverige. Låt mig se, där kommer en vis österlänning. Dong wang chang. Wang tang su. Dong dong tang. Hej Carl. Det är jag. Ingvar, vad gör du här? Carl, vår relation har några år på nacken nu. Vi har haft våra problem och kriser. Men i vinter har vi kommit närmare varandra och utväxlat diverse paket. Jag tycker vi ska göra slag i saker nu och ingå en allians. Vill du bli min, Carl? Det kom lite plötsligt, sa flickan. Ja, men vad säger Stig Malm om det? Jag struntar i Stig, där finns inte plats för några särintressen nu, säger Assar. Ja, men kan jag lita på att du har ärliga avsikter, att du inte bara taktiserar? Men tjafsa inte nu, tänk på vad vi har gemensamt, tänk på Europa, ge mig inte foten, säg ja! Ja!
och galna. Hur känns det? Ja, tack. Det är inte så tokigt. Är du glad, Ingvar? Jag är överlycklig. Ja, det känns jättehärligt. Det är väl en härlig känsla när man liksom finner varandra. Liksom pirrar i hela kroppen. Pirrar i dig, Carl? Ja, tack. Det pirrar. Och här ute i publiken har ni alla era närstående från de andra partierna. Nu ska vi börja med tävlingen. Vår första tävlingsmomentet, det är vår lilla musikvideo. Lycka till! Vi ska gå hand i hand genom livet, du och jag. Om det händer... Tack ska du ha! För detta får ni 40 poäng! Hur känns det? Är ni glada? Tack, det. Ja, men nu blir det lite svårare, för nu ska ni visa så stor kärleksfullhet som möjligt mot era politiska motståndare. 30 sekunder från och med nu. Ja, börjar du, Ingvar. Börjar du, Carl? Nej, sluta tjafsa! Ja. Gudrun! Jag gillar inte bara dina höga klackar. Det finns faktiskt ett och annat guldkorn i din politik också. Gunnar! Jag tycker om din värme, mjukhet och folkliga utstrålning. Hej Ian! Vill du följa med och förhandla? Ja, det är jättebra! Ni har vunnit fyra bugg och en Coca-Cola och en bröllopsresa till Bryssel. Hur känns det? Ja tack, det är lite ovant, men det är roligt. Är du glad då? Jag är så oerhört glad. Ja, det tror jag hela svenska folket är också. Och nu går vi över till den högtidliga ceremonin. Men ska vi inte spela minigolf om en bil först? Nej, tyvärr. Volvo har inte råd längre. Men PG hälsar. Ja, då ska vi se. Nu frågar jag inför Gud, Assar och hela svenska folket. Tager du, Ingvar Carlsson, denne Carl Bildt att ingå samlingsregering med honom i nöd och lust? Ja! Förlåt mig, Olof! Tager du, Carl Bildt, denne Ingvar Carlsson att älska och ära honom som din statsminister i nöd och lust? Statsminister? Alltså jag är ska han bli statsminister? Ja, men det är väl självklart. Nej, men alltså, vad ska jag bli då? Nej, men du vet, ett förhållande måste alltid någon sköta markservice. Du får ingå i Ingvars regering, liksom vara en del av kollektivet. Kollektiv? Nej! Mr. Bildt! Wake up! Vadå? You are dreaming, Mr. Bildt. Jag drömmer. Och tack gode Gud! Tack gode Gud, det var bara en mardröm! Mr. Bildt, you have a visitor from Sweden! Besök från Sverige? Vad i hela schaktelå är det frågan om? Oh, you have big problems in Sweden! Maybe you have a new election coming up! Hej, det är Lotta Engberg från Kär och Galen! Jag har en giftas lysten i en vaktmästare här! Får vi komma in? Nej! Olof Pettersson, det var ju ett mycket dystert scenario eller en dyster vision eller vad man ska säga som du ritade upp här. Du såg inte liksom någon möjlighet till att få någon slags politisk enighet eller någon som tar tag och beslutar och ser till och så vidare. Och dessutom förutser du fler nya partier av missnöjeskaraktär. Ja, detta är naturligtvis en gissning och inte något akut, utan det är bara ytterligare ett scenario som vi har lekt med under dagen. Men det är inte orealistiskt, därför att det är ju det vad som händer i en del europeiska länder som har gått igenom den typen av problem. Vad inte ser minst du för missnöjespartier? De som vi har haft är ju på extrema, på högerkanten, som vill ha starka ledare och som helt enkelt locka till sig en kombination, framförallt då arbetslösa yngre som är rotlösa. Det gemensamma är ju att det är människor som röstar på de här partierna som har förlorat förtroendet för de etablerade politiska institutionerna och de gamla politiska riktningarna.
Har du något tidsperspektiv på det här om du fortsätter som du gör nu? Det kan ju gå snabbt, men jag vill säga tioårsperspektiv. Alltså den ena politiska eller reaktionen, det är ju då passivitet, att valdeltagarna börjar sjunka, man drar sig undan och helt enkelt inte bryr sig om samhällsfrågor och politik. Den andra är att det blir sådana här utbrott av protester, antingen demonstrationer på gatorna eller att det är en sån här rörelse samlar till sig alternativ. Det är ju ingenting som statsvetare hittar på, utan bara som vi observerat i länder som råkar in i såna här allvarliga samhällskriser. Ska vi bara höra med Anders Färm, vad är det för författningsändring som du förespråkar för att tala klartext? Ja, nästan alla författningsändringar vore till det bättre. Ja, det spelar ingen roll, man är inte den här. Nej, den här författningen är ju extremt dålig. Alltså. Det som föreslås i Lindbergkommissionen är ju då till för att stärka regeringen även om man inte förändrar författningen. Ja, men då börjar man alltså i fel ända, för att då vad Lindbergkommissionen vill göra, det är att institutionalisera och cementera det här minoritetsvälde. Va? Och jag tror att man ska försvåra bildandet av minoritetsregeringen. Dels genom valsättet, men också genom själva proceduren när regeringar bildas. Olof, som har skrivit. Jo, man kan göra det där på många olika sätt. En metod är helt klart att man inför majoritetsvalsystem. Men det har stora nackdelar, för det innebär helt enkelt att man, vad man reellt sett gör, det är att man förbjuder småpartier. Och man bestämmer att de stora partier som vi en gång har haft för evigt ska dominera. Man så att säga, låser fast, fryser den politiska strukturen. Och vi vill inte göra det så drastiskt ingrepp i hela den politiska opinionsbildningen. Utan vi sa att om man nu vill ändra sig lite som möjligt, då tog vi de modeller som andra länder har prövat. Om man nu har en minoritetsregering, att den ska kunna regera under sin valperiod och riksdagen naturligtvis ska kunna avsätta den. Men i så fall ska se till att kunna bilda en ny regering, den tyska modellen, med lite blandat av Frankrike. Så det är ett mindre ingrepp än det här mycket långtgående som skulle vara att ändra valsystemet. Det behöver man inte. Ska vi höra vad politikerna säger? Bengt Westerberg, tycker du att vi ska vara generös mot småpartier eller inte? Ja, för det första vill jag säga att Anders Färm förordar någon form av majoritetsvalsystem. Det är tyvärr så att det löser inte heller problemet. England är ju inte någon framgångsexempel, och många andra länder med majoritetsvalsystem har också haft mycket stora problem. I England har ett parti som det liberala, som är större än vad Moderaterna är i Sverige, är knappast representerade i det engelska parlamentet, vilket jag tycker är djupt orättvist. Men det finns en inbyggd konflikt, tycker jag, i den svenska författningen. Därför att vi har ett proportionellt system, vilket resulterar i att vi får så här många partier med i riksdagen. Samtidigt som vi har ett blocktänkande som egentligen härstammar ifrån ett majoritetsvalsystem där man har regering mot opposition som fightas hela tiden. Och jag tycker att man ska behålla ett proportionellt valsystem. Och jag talar också för de små partierna nu. Jag tillhör ju själv det tredje största, även om många tycker vi är små också, men så är det. Jag tycker att man ska ha ett proportionellt system, för det speglar bättre var väljarna står. Men då måste vi samtidigt vara öppna för ett mer omfattande samarbete över blockgränsen. Det är ett val, tycker jag, lite grann mellan ett sådant samarbete eller att övergå till någon annan form av valsystem. Ett annat småparti. Jo, jag håller också med om det här proportionella. Vi håller på att diskutera författningsreformer nu, och någon förändring ska vi få. Men jag vill föra in en annan dimension, därför att det viktiga är ju att väljarna överhuvudtaget vill rösta. Och fler slutar att rösta, slutar ansluta sig till de politiska partierna. Det är det stora problemet. Och det tror jag beror på att de tycker att politikerna inte diskuterar deras vardag. Den de befinner sig i. När väldigt många människor sitter och lyssnar här ikväll, så känner de sig avskärmade från det vi talar om. Därför att de lever i en verklighet som består av ensamhet, kontaktlöshet, familjesplittring och så vidare. Men det nämner vi överhuvudtaget inte. Vi talar bara om de stora ekonomiska systemen hela tiden. Och vi har slutat att se på helhetssynen, både på människan och på samhället. Och det tror jag vi måste komma tillbaka till. Vi lever inte bara bröd. Vi har ökat vår materiella standard, den kanske vi nu får sänka. Men vi har inte blivit lyckligare, om jag får förenkla det något. Och människor vill att politiker ska intressera sig också för den sidan. Se hur vi organiserar samhället för att få mer delaktighet och inte bara institutioner där vi placerar olika åldrar och så vidare, utan där vi är tillsammans på ett annat sätt och tar del och ansvar för varandra.
Gudrun Schyman, hur tycker du att vi ska stärka regeringarna? Eller har du inget intresse av det? Att stärka regeringen? Mm. Inte den som sitter regeringar. Nu. Regeringar. Ja, alltså, som läget är idag så tycker jag att vi ska ha nyval. Helt enkelt för att få en regering som kan regera. För splittringen är ju förödande inom högern. Det är ingen garanti för en stark regering direkt. Nej, men jag tror ju att ett nyval idag skulle innebära andra majoriteter. Jag tror att det är väldigt många människor i Sverige idag som inte är med på det som sker. Som tycker att den här samhällsutvecklingen går fullständigt åt fel håll. Och jag tror också att många idag är beredda att diskutera politik på ett mer seriöst sätt än vad de traditionella partierna har gjort. Nämligen att koppla ihop de olika stora politiska frågorna. Att koppla ihop rättvisefrågan med solidaritet, med miljöhänsyn, med ett globalt tänkande och kvinnoperspektiv. Och jag tror att det är den här hopkopplingen, alltså att sammanföra och se på politiken i en samtidighet, i en helhet. Det är det som skulle vara det nya i politiken som vi måste komma åt. För annars så sitter vi i de här blocken, de traditionella, men också i något blocktänkande att det här är miljöfrågor, det här är arbetslösheten, det här är ekonomin. Och allting hänger ju faktiskt samman och då måste vi forma politiken utifrån att livet är en helhet. Annars så blir det så här absurt att ekonomin lever sitt eget liv och budgetunderskottet lever sitt eget liv och människor försvinner. Det är ju vi som är människor som ska vara centrum i politiken. För att återvända till ämnet så är det ju kris och ekonomin är tyvärr ingen helhet utan ekonomin är i trasor och det är ett fantastiskt budgetunderskott. Då krävs det alltså en krispolitik. Det intressanta idag är att det finns ett erbjudande från vår sida att skapa en majoritet för en krispolitik och vi ställer upp och samarbetar. Vad det gäller Lindbäck så kan vi för att förenkla situation ta alla 113 punkterna. Det gör det lättare för den andra sidan. Om jag sen får gå vidare till problemen i riksdagen och med hela systemet. Om du gör det kort. Ja, det gör jag. Jag tycker jag är lika kort som de andra faktiskt. Så har vi personval, tycker jag en självklarhet. Jag tycker riksdagen ska organiseras om. Den har organiserat sönder sig själv. Jag tycker att man ska ha budgetprocessen omlagd så att man gör som i Frankrike. Man talar om beloppen först och sen får folk optimera inom dem. Och jag tycker att man ska ha folkomröstningar på ett helt annat sätt. På kommunal nivå framför allt. Där folk väldigt väl vet vad det handlar om. Och är beredda att ta ställning själva. Den typen av förändring. Varför då kan vi inte gå längre i personval till exempel? Det är etablissemanget som inte tycker om det. Jag skulle vilja fråga Mona Sahlin, vad ser du för regeringsunderlag om det skulle bli nyval och Socialdemokraterna skulle hamna i regeringsställning? Ska ni nöja er med Vänsterpartiet som regeringsunderlag? Eller är det så att det är mittenpartierna ni vill regera med? Ja, svar på det sista. Låt oss inte glömma att det här med majoritetsregeringar, det hör ju till undantagen i Sveriges moderna politiska historia. Vi har i stort sett alltid haft minoritetsregeringar som mer eller mindre framgångsrikt i de stora frågorna har gjort överenskommelser över blockgränserna. Och jag är passionerat övertygad om att det här vi pratar om nu, nämligen de långsiktiga stabila lösningarna som kommer att vara svåra, tuffa, jobbiga. Men just därför känns det roligare än någonsin att vara politiker för att det är vi nu som ska försöka formulera. Det förutsätter det här samarbetet. Oavsett hur valet går så kommer jag och socialdemokratin att arbeta för att det blir en bred regering. Det var ett alldeles oblygt frieri. Det är inte första gången i och för sig. Får vi höra? Ni börjar bli vana. Ska vi höra vad säger Olof Johansson? Är det nästa regering? Är det en mitten socialdemokratisk regering? Nu är ju inte Bildt här så att det behöver ju känna er generera. Ja, just det. Jag kan rapportera. Ja, det är ju så här att vi naturligtvis vill ha ett starkare inflytande i det politiska mittfältet. Blir det ett extra val så hoppas vi att det kommer fram av det valet. Därför att det är klart att splittring på många partier och polarisering innebär ingen problemlösning. Så med den utgångspunkten. Om väljarna ger sitt stöd till en sådan samling så är det klart att då ska man samarbeta. Det behöver inte ske i regeringsställning. Men jag har sagt nu i den här regeringen att vi är beredda att gå så långt som det överhuvudtaget är möjligt utan att hamna i en samlingsregering.
för att samarbeta. Självklart skulle vi vara beredda att göra samma sak med en socialdemokratisk tyngdpunkt i riksdagen. Och jag tror att det är viktigt att frigöra sig, precis som Bengt har varit inne på, ifrån det här gamla traditionella blocktänkandet. Men det finns en del problem, jag erkänner det. De finns bland annat på det område som jag själv har att hantera i regeringen. Det finns så att säga majoriteter mot gröna idéer, tyvärr i parlamentet allt för ofta. Jag tror att om svenska folket röstar fram en starkt mittfält i politiken så kan man balansera också det problemet. Det finns ett problem till, om jag får lägga till det, och det är att Socialdemokraterna, som jag varit inne på, inte har någon politik idag mot krisen. Alltså vi har en situation idag där vi har en regering med fyra partier som faktiskt har samlat ihop sig till en politik och som kommer att konkretisera den ytterligare nu i samband med kompletteringspropositionen. Vi har en opposition och i synnerhet Socialdemokraterna men också Ny demokrati som letar efter en politik. Och det är det som hela tiden skapar regeringens parlamentariska problem. Att om vi kunde lägga ett förslag och de hade motförslag så kunde vi sätta oss och diskutera var vi kan mötas någonstans. Då hade vi ju tagit ett stort steg framåt. Men det finns ju inga motförslag. Det är det som är problemet idag. När Socialdemokraterna säger att de är beredda att ta över regeringsmakten nu eller efter ett nyval så är det ju inte sant. Därför att de har inte någon politik. Anders Färm har hårdast av alla socialdemokratiska ledarskribenter kritiserat dem just för detta. De måste komma fram med ett politiskt alternativ för att vi ska få någonting att diskutera. Tror jag. Bidrar detta till politikerföraktet, Mona Sahlin, att ni mörkar om era besparingar? Den som vill se besparingar behöver inte vänta länge. Men den som tror att 10, 12 eller 14 miljarders besparingar nu är en ekonomisk politik för att lösa Sveriges problem. Men det tror vi inte, Mona. Ingen tror det. Okej, jättebra, ingen tror det. Men vi och då, behöver det också. Ja, vi behöver det också. Mm. Precis som vi gjorde gemensamt i höstas. Mm. Den som säger att vi inte skulle vara med och spara. Vi gjorde oerhört mycket, oerhört nödvändigt, oerhört tufft i höstas. Det kommer att behövas mer av det. Men det jag återkommer till att det ekonomiskt möjliga, nödvändiga, måste också bland medborgarna göras till det politiskt möjliga. Och då saknar, och det vi söker, och jag tror om jag får vara lite självkritisk, säga så här. Ingen av oss här idag har alla lösningarna på de problemen som Sverige nu står inför. Vi som är politiker, jag är inte expert, jag är inte ekonom. Jag hör bara till en av dem som inte nöjde mig med att sitta hemma framför soffan och tycka. Utan jag vill försöka, efter bästa förmåga, lyssna in och söka efter lösningarna. I min värld ingår då förutsättningarna att välfärdssamhället, inkomsttryggheten, den ska vi behålla. Kan vi enas om det, då kan vi gå vidare. Det andra är 600 000 arbetslösa, ouppfyllda behov i samhället. Hur kan vi lösa det? Kan vi enas om det? Ja, men då går vi vidare. Alla måste vara med och bidra. Också vi här som har jobb och inkomster. Kan vi vara överens om det? Ja, då kan vi komma vidare. Det är runt det här som jag tyvärr, eller dess bättre, tror att Olof Pettersson har fel. Jag tror visst att det finns de lösningarna, viljan till det idag. Men tilliten mellan några av partierna blockerar detta. Och vi behöver majoritetsregeringar, blockövergripande sådana, under hela 90-talet. För problemen nu löses ju inte till valet 94, utan det kräver ju många, många år. Birger Schlaug har viftat längst. Ja, det finns ju två problem idag. Dels arbetslösheten och dels hotet mot våra celler, miljöförstöringen i sig. Våra celler är utsatta för en kemisk krigsföring som aldrig tidigare. Detta är egentligen ett ännu större hot än det ekonomiska naturligtvis. Och då finns det på universitet i Sverige, i Sydafrika, i Kanada, i USA, finns det massa nycklar som ligger som man faktiskt kan vrida om, som både ger bättre miljö och arbetstillfällen. Och det är en skatteväxling. Att nu sänka skatt och avgifter på arbete och stegvis höja på energi, utsläpp och råvaror. Och det här finns ju hur mycket fakta som helst vad som händer. Miljön blir bättre och arbetstillfällen skapas. Och problemet tror jag är lite grann de här industrialistpartierna. Att en gång i tiden var det bra att göra precis tvärtom. Ha höga skatter och avgifter på arbete. För det ledde då till rationaliseringen på den sidan. Men nu ska vi rationalisera bort miljöförstöringen och då ska vi vända på alltihop. Men vi är ju på väg att göra det, Birger. Det du säger, du slår in öppna dörrar därför att vi har ju sänkt skatten på arbete under senare år. Vi har sänkt de direkta inkomstskatterna. Ja, men vi ska höja på energi också, ja, men det har vi också gjort.
Det är ju har ju höjt bensinskatten mer än vad du någonsin har föreslagit när du satt i riksdagen. Man kan naturligtvis gå ännu längre i denna riktning, men det är precis det du säger som vi är på väg att göra. Men industrin måste ju ha en plan för detta. De måste veta att detta ska ske varje år med kanske 10%. Så industrin kan ställa in sig på vad det är som ska gälla. Mm. Inte hattande hit och dit, utan faktiskt en långsiktig plan. Så både kraftbolag, energiföretag och industri vet precis hur man ska planera. Det är viktigt. Denna skatteväxling är oerhört viktig. Mm. Fruktansvärt viktig. Därför vi driver den. Det är därför ni har sänkt skatt på långväga landsvägstransporter, vilket är fullständigt befängt. Jag tänkte att vi ändå kan titta på de problem vi har och ställa det i relation till den här frågan om konstitutionella förändringar. Jag tycker det är bra om man gör förändringar i konstitutionen så att riksdagen kan fungera effektivare. Jag tycker man ska ha mer personval och jag tycker man kan diskutera andra saker också. Men ibland blir jag lite grann rädd för att man väljer den typen av frågor för att fly undan det som allt för många tycker är besvärligt i Sverige. Nämligen att vi som politiker men också som medborgare måste kunna göra val mellan de olika alternativ som finns. Vi vinner ingenting på att dölja över de faktiska politiska skiljaktigheter som finns. Det är inte vår konstitution som har lett till att vi idag har ett budgetunderskott på 200 miljarder eller att vi har en gigantisk arbetslöshet. Utan det är att det faktiskt fördes en aktiv politik under 80-talet som motarbetade besparingar och som höjde skatter, som gick ut med detta som vallöften. Detta är vårt problem och där måste vi ta itu med det. Och då duger det inte, menar jag, att säga 12 miljarder är ingenting. För vi måste börja steg för steg ta oss ut ur krisen. Vi måste börja nu och visa inför omvärlden att vi är på väg. Men tror du att de som har tittat på det här programmet ikväll och kanske också har följt dagen nu känner liksom att ja, de klarar det nog. Jag tror de klarar det. Nej, jag tror inte det. Av det skälet att... Hur ska du kunna inge dem det hoppet då? Det är farligt om de inte får det. Vi måste ha fler dagar av det här slaget. En intressant idé var ju faktiskt om våra public service-bolag hade studiedagar kring detta och att vi diskuterade, att vi fick ett medborgerligt samtal om vilka förändringar som behöver göras i det svenska samhället. Därför att det bildar en resonans som påverkar både mig och Mona Sahlin och alla andra. Men den diskussionen måste föras. Varje människa som har tillfrågats under de senaste dagarna och som har redovisats i tidningar, i radio och i tv har sagt samma sak, nämligen samarbeta, sätt er ner, gör någonting tillsammans. Just det, och det tycker jag man ska göra. Men vi måste också bestämma oss kring vad. Samarbeta kring det gamla eller samarbeta kring någonting nytt? Olof Pettersson, det är någon som pstar här. Alla vill ju samarbeta. Vi har ju hört det här. Alla vill samarbeta om sitt eget partis politik. Ja. Men det visste vi ju sedan förra valrörelsen. Varandras tydligen. Vad vi behöver samarbeta om för att vi ska nå resultat är några olika saker. Vi har varit inne på det faktiskt under kvällen, fast det kanske döljs i en sån här något förvirrad debatt. Men vi behöver samarbeta om det kortsiktiga för att motarbeta arbetslösheten nu på kort sikt, för att stimulera efterfrågan på kort sikt. Men för att få ner räntorna, för att få företagen att investera och också klara de långsiktiga problemen, så krävs det dessutom, som Gunnar Hökmark har talat om, en trovärdig politik för att komma till rätta med budgetunderskottet på sikt. Än så länge har vi kommit så långt att vi står rätt nära varandra när det gäller stimulansen. De lätta frågorna skulle jag kalla dem, för att det inte är svårt att få gehör för mer arbetsmarknadspolitik och skattesänkningar och sånt. Men vi står fortfarande allt för långt ifrån varandra när det gäller de svåra frågorna, det vill säga hur vi ska komma till rätta med budgetunderskottet. Och där har vi nu, tycker jag, några månader på oss, fram till början på juni då riksdagen ska fatta beslut. Kan vi då komma överens mellan regeringen och Socialdemokraterna, då betyder det oerhört mycket för Sverige. Och jag vill inte lämna tittarna i tveksamhet om att vi kommer att anstränga oss allt vi kan ifrån regeringssidan för att vi ska kunna nå en sån uppgörelse med Socialdemokraterna fram till juni. Vi har ju bjudit in Socialdemokraterna och Ny Demokrati för att samarbeta. Inte har vi sagt då att ni ska göra det på vår politik, punkt slut. Vi har ju fört diskussioner om detta. Det är det som är själva syftet, att få breda majoriteter. De omfattar olika saker. I det korta perspektivet så har vi lättare saker att göra. Antingen bekämpa arbetslösheten, det kan de flesta komma överens om. Eller stimulera konsumtionen, det är mycket lättare att komma överens om. Men vi måste också kunna ta de tuffa tagen som gör att vi inte hamnar i en situation där marknaden motreagerar och hela tiden förintar, så att säga, våra politiska ansträngningar. Anders Färm. Alltså, Olof Pettersson sa i början, det var några centrala frågor. Budgetunderskottet, arbetslösheten och finanskrisen. Jag tror att ska man lösa den här så måste man
ta tag i ett problem eller två problem. Vi har ett legitimitetsproblem och ett ledarskapsproblem i Sverige. Och det där berör allting från bankdirektörer över företagsledare och politiker i båda lägen. Men vad jag skulle vilja, det är att politikerna engagerar det svenska folket i den här debatten. Och det är det som, därför jag är för ett nyval. För då skulle man alltså få en dialog som verkligen engagerar folket, där man fick diskutera vad är vi beredda att göra? Vad är vi beredda att göra?